Yo, Pepe. Hola. Hi, Kilen. Hey, Pepe. You could evade us. Hi, Pizungin. Hi. Hi, he's on the beach. Rambo. Leker du med krokorna, Beppe? Oj, trillade han tillbaka? Hej, Bisen! Hej, Bisen! Pepe, försöken drömma. Hej, som ni visar. Hej! Vad ska ni göra? Rolle, vill du vara med? Hej, killen. Hej, killen. Hej. Bisingarna. Bisingarna. Hej, bisin. Ska du ligga på lådan? Vad ska du göra, Beppe? Behöver du ligga på lådan? Ja, ska jag hjälpa dig?